2015, 04 april. Ja, men det är, vad jag kan få upp så är det, ja, inte vi har redan kollat upp datumet tillsammans med Peter. Ja. Okej. Ja, kom in med ett uppehållstillstånd så kan, ja, vi... Nej, kan nej vi du har ju redan det. Sagt, du får inte nystartjobb. Du har ju varit inskriven, alltså inskriven hos Arbetsförmedlingen med en 12 månad. Var det det som du försökte säga då? Vad jag kan se så har hon varit inskriven sedan september. Ja. Och om ni vill överklaga den där glappet mellan juni och september, då kan ni göra nej. Det. Hon har ju varit inskriven hos Arbetsförmedlingen med en 12 månad. Är hon berättigad för nystartjobb, ja eller inte? Alltså jag kan inte lämna något sånt besked. Ja, du har ju redan lämnat den här tidigare. Nej, det jag har sagt är att om ni kommer in med ett uppehållstillstånd, ja, så kan jag hitta på det. Hon har ju redan varit inskriven hos Arbetsförmedlingen med en 12 månad. Har hon rätt? Ja eller inte? Är hon berättigad för nystartjobb? Ja. Om jag kommer in med ett arbetsuppehållstillstånd som är... Hon har ju redan varit hos Arbetsförmedlingen inskriven 16 månader med en 12 månader. Har hon rätt att jobba i Sverige? Ja, hon har ju redan varit... inskriven hos Arbetsförmedlingen med en 12 månad. Mm. Har hon rätt? Är hon berättigad för nystartjobb? Ja eller inte? Jag kan inte lämna något besked. För jag vet inte om hon har rätt att jobba i Sverige. Okej. Okay. Så du kan inte lämna något besked. För hon har ju rätt eller inte. För, ja, det är det som... Men min fråga ställer är samma sak. Hon är redan inskriven hos Arbetsförmedlingen med en 12 månad. Är hon berättigad för nystartjobb? Ja eller inte? Får en nummerlapp så får vi skriva in i datorn. Om jag får se ett uppehållstillstånd. Hon har ju redan varit inskriven hos Arbetsförmedlingen med en 12 månad. Har hon rätt för nystartjobb? Är hon berättigad för nystartjobb? Ja eller inte? Vi kan... Nej, precis. Vi behöver se papper på att det finns ett uppehållstillstånd och ett arbetstillstånd. Okay. Innan vi kan svara på det. Ja. Kan ni få se ditt ID-kort? Ja, men det är ju inte bevis på att du har ett arbets- och uppehållstillstånd. Ja, arbetstillstånd. Nej, alla personer kan, alla som även inte har ett arbetstillstånd kan få en legitimation, en svensk legitimation. Ja. Så vi behöver se ett uppehållstillstånd. Med vem? Från Migrationsverket. Av vård och med vem? Från Migrationsverket? Från Migrationsverket. Okej. Okay. Och det har ni inte liksom den här hela... Våra datasystem kopplar inte ihop. Okej. Okay. Och för vilket anledning vill ni se den här saken? För att vi måste se att hon får vara och arbeta i Sverige. Vi måste ju veta att inte hon befinner sig här illegalt. Jaha, okej. Okay. Så ni har inte den här kännedom? Nej, det enda vi ser i systemet, i vårat system så ser det ut som att hon inte får vara i Sverige. Okej. Okay. Mm. Hon får inte vara här i Sverige? Ja, enligt vårat datasystem så ser det så ut. Enligt deras datasystem. Okej, okay, men då så. Då tar vi den här. Var det det som är anledningen? Du kan inte svara på den här frågan. Om hon har ju redan varit inskriven hos Arbetsförmedlingen med en 12 månader. Ja. Mm. Är hon berättigad för en nystartjobb? Ja eller inte? Är det det? Som det ser ut nu så nej. Hon får inte jobba, hon får inte vara i Sverige enligt vårt datasystem. Jaha. Okej. Okay. Mm. Och det var det ni ser i själva era datasystemet. Ja, men det är därför som vi behöver kompletterande uppgifter innan vi kan lämna det här beskedet. Istället för att vi står och bråkar om det här så är det väl lättare om ni lämnar in ett... Anna, får vi ju kalla på extra hjälp här annars om det är så. Ja, och det kan vi göra. Ja. Då får vi kalla på polisen. Då får vi trycka på larmet. Okay. Ja. Kan vi göra det? Då ringer vi polisen. Ja. Vi tar ju alldeles. Ja, vi kan ta det nu på en gång. Ja, vi tar det nu på en gång. Slå en signal. Ja. Kom, vi går bort här. Ja. Atle, följer du med? Ja. Vi får ju... Kom ner. Kommer du med? Ja. Kommer du med? Ja. Att en person får befinna sig i Sverige. Ja. Och eftersom inte datasystemet säger det för oss. Ja. Så... Slå en signal till polisen i första hand. Nej, då har jag redan sagt. Vi ringer Migrationsverket. Då har jag redan varit väldigt tydligt. Ja.
Nu kan du slå en signal till polisen. Nej, vi ringer Migrationsverket först tycker jag, eller hur? Vi ringer direkt in till Migrationsverket. Mm. Men jag menar, är det så här att det är någon som står och bråkar om sådana andra saker, då ska vi ringa polisen direkt. Ja. Jag ringer Migrationsverket först och ser vad de säger. Mm. Men sen är det så att ni kan inte få besked om nystartsjobb så här vid när ni kommer. Har du varit här på måndag? Även, har ni antecknat den här? Även, ja. Jag förklarar bara hur våra rutiner är. Ja. Nystartsjobb är inte så enkelt att man bara tittar och sen lämnar ett besked. Ja. Det är jättemånga saker som måste gå igenom. Vad är det i första hands prioritering? Första hand prioriteras att titta på om personen har rätt att arbeta. Ja. Har du varit här på måndag och gått igenom den här samtal? Så det ser ut. Hon har ju fått en arbetsgivare. Ja, så får jag det. En arbetsgivare som verkar intresserad på grund av den här anledningen. Så han vill veta om hon är berättigad för nystartsjobb, ja eller inte. Mm. Denna dagen så har ni varit tydligt, ni har antecknat den här. Vi kommer slå en signal om angående detta ärende. Mm. Så fort som möjligt idag. Mm. Har ni gjort det? Nej. Mm. Och idag, ett helt annat samtal. Mm. Nu är liksom av polisen och liksom Immigrationsverket. Mm. Allt annat. Ja, absolut. Vart är vi? Ja, vi är i det läget. Ja, ja men då får vi ta den här. Ja. Så går vi vidare hur vi skulle jobba. Ja. Så tar vi den här. Ja, men om man vill söka nystartsjobb. Har jag varit i kontakt med er? Ja. En hel vecka. Ja. Nu kommer jag på samma plats. Ja. Och nu tog jag den samma samtal. Ja. Och vart är vi nu? Ja, vi försöker hjälpa. Ja, jag ser den här. Den delen ser jag väldigt tidigt. Ja. Vi får ta den här vidare. Har ni ansökningshandlingar för nystartsjobb? Det har hon inte någonting. Nej. Det endast jag har ju sagt det finns i även anteckning i era system. Ja. Jag har ju varit här, tagit hela dag ledig. Idag så är det ledig, samma stället. Mm. Så ser det ut. Så är det haft ett samtal. Mm. Hur ser det ut? Hur vi skulle lösa den här? Okej, okay, då lämnar jag den här till Barbro. Mm. Så hon kommer i kontakt här. En hel vecka har gått. Hon kunde inte liksom slå en signal. Mm. Efter 16 månader, egentligen hon har ju lyckats någonstans. Mm. Istället för att liksom, ta ett samtal och liksom ta den här biten framåt. Mm. Nu är det liksom längre och längre fram. Mm. Nu är det liksom, och vi är på ett helt annat ställe. Mm. Okej, okay, men good, fine. Mm. Men jag hämtar papper så att vi har det. Så arbetsgivaren ska ju fylla i papper. Vi får ju ta allt på nu på en gång. Ja. Mm. Yeah, I can see that. Now. Let me see. Så, den här ska du fylla i för nystartsjobb och den här fyller arbetsgivaren i. Och sen så, då behöver vi få uppgifter om hur länge som hon har varit inskriven. Hur det ser ut med arbetsuppehållstillståndet och sen så en underskrift. Mm. Nu, 12:54. Idag. Fri dag. Ja. Nu skickar hon. Idag så när vi träffade henne. Så hon hade inte tid. Nej. Hon kunde inte liksom gå igenom någonting alls. Nej.
Och nu är det i 12:54 skickar hon ett mejl. Okej, det kanske gäller för henne. Liksom, då får du börja med den här saken. Efter en hel vecka. Men då är det klart då? Ja, nu är det klart. Nej, men vi får ju liksom ta polisen och immigrationverket. Vad finns det med? Hon tar ju samtal. Så då får vi ta den här. Vad ni skulle behöva. Så är det någonting annat som ni skulle behöva? Något mer information? Är det de två papperna som vi behöver. Fattar du något mer information? Är polisen på plats då, eller? Nej, på köden i Migrationsverket. Okej. Det finns ju ingen anledning att blanda in polisen. Hon har ju sagt... Får vi kolla med Migrationsverket? Hon sa ju väl att nu ska vi slå en alarm. Vi får göra det eftersom du inte slutar plocka här. Men vad hon har sagt, nu har vi inte ringt polisen än. Ja. Vi försöker lösa det här. Hon kollar med Migrationsverket, ni får papperna där. Om jag har fått den här halvtimme tidigare eller tidigare när vi är på plats. Men nu försöker vi lösa det här och nu. Nu har ni fått papperna. Enkelt sett. Ja, men då får Barbro sköta det här med Nej. Men vi försöker lösa det. Var det den här tuppen? Var det så pass komplicerat? Nu har ni fått papperna. Nu har vi liksom löst det så långt. Så där kommer jag ett steg närmare. Vi är bra på samtal och hitta lösning och vi är bra på samtal och att förstå varandra. Är det inte så vi jobbar? Mm. En sån enkel sak. Ja, och nu har vi gjort det. Så nu har du fått dina papper. Så att nu ska de fyllas i och så får de inkomma. Och så tar vi ställning till när det kommer in. Klart. Och hon ringer Migrationsverket. Herregud, vart? Ja. Så det Barbro ska göra är att hon räknar ut vilken av de här tre grunderna ger bäst tid för nystartsjobb. Ja. Är det för att hon har varit inskriven? Mm. Är det på grund av att hon har uppehållstillstånd? Eller på grund av socialbidrag? Så det är därför som hon behöver skriva in den där. Och sen så lämnar ni in det när arbetsgivaren har fyllt i det. Och så är det klart. Okej? Okay. Ja. Men med uppehållstillståndet, har ni ansökt om förlängning på det? Ja. Ja, men då är ju bara det pappret som vi behöver få in. Ja, ett kvitto på det. Ja, så då bifogar ni det tillsammans med ansökan om nystartsjobbet. Så kan egentligen ni gå, för då är ju vi klara. Nej, men i och med att hon håller på, liksom, då är det någonting. Kan ni ta en liten kaffe eller något sånt? Är det någonting vi skulle behöva vara här, eller? Nej, ni kan Nej, inte. Vi kan ju göra till Migrationsverket, men det är ju... Ja, men vi kan ju... Jag kan låta det vara. Kan ju lämna det till Barbro. Ja, precis. Ja. Mm. Det har ingen betydelse nu. Nej. Nej, men då avslutar vi för idag. Mm. Så!